Ja, vi ska också prata om reflexiva pronomen. Reflexiv pronomen är någonting man gör mot sig själv. Så, vi tittar. Vi har fortfarande personlig pronomen, subjekt, jag, du, han, hon, den, det, man. Vi, ni, det. Men de hör ihop med reflexiva pronomen. Jag och mig, du och dig. Han, hon, den och det och man blir sig. De har sig som reflexiv pronomen. Vi, oss, ni, er, dom och sig. Men hur hör de ihop? Jo, vi har en mening. Jag tvättar. Tvätta kan man göra mot någon annan. Jag tvättar bilen, till exempel. Men jag kan också tvätta mig. Alltså, den reflexiva pronomen mig är samma som jag. Det är samma person. Jag tvättar mig. Eller, jag sätter mig. Jag sätter mig. Jag ställer mig. Kom ihåg, han, hon, den, det, man. Och det blir sig. Han tvättar sig. Hon sätter sig. Men vi lär oss svenska. Så kom ihåg att de reflexiva måste vara samma som subjektet. Så jag och mig tillsammans. Han och sig. Vi, oss. Vi lär oss svenska. Vi och oss är samma personer. Vi lär oss svenska. Men kom ihåg verbet tvättar, sätter, kammar. Kammar, lär. Det är verb som man kan göra mot någon annan. Jag kan kamma min dotter och jag kan kamma mig. Så det måste vara verb som man kan göra mot någon annan eller sig själv. Så, jag går mig. Går kan inte ha reflexiv pronomen. Därför att jag kan inte gå mot någon annan. Jag går dig. Nej, jag går till dig. Absolut. Men jag går dig. Nej. Så, kan inte ha reflexiv. Så det är några speciella verb som man kan göra
Mot någon annan eller mot sig själv. Jag klär på mig. Jag gifter mig. Jag rakar mig, till exempel. Går mig? Nej. Tack så mycket.